Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video blev det faktiskt lite kycklingfajitas. Resterna tänkte jag blev det. Jag åt faktiskt tre bröd innan. Och sen bara kom på att jag ska ju spela in en mukbang. Men det blev lite resterna här nu som jag skapade ihop. Vi kör väl en gång med lite mukbang tänkte jag. Så, hur går vi in? Jag vill hälsa till en som heter Malte först. Tjur Malte. Här får du en lilla mukbang. Eller mukbang och hälsningen som du vill ha. Jag har sallad, tomat, gurka. Och så har jag kyckling, stekt popgrejer. Och nu har jag en holiday dippen. Så som till. Hur mår ni? Hur var ni åt idag? Jag har inte gjort så jättemycket som vanligt, tagit det lugnt och njuter av min semester. Jag har 2 veckor semester till. Sen börjar jag jobba. Jag jobbar några veckor. Så nice. Och sen har jag semester lite längre fram också. Vad ni äter för mat idag? Eller brukar man äta? Eller hur brukar ni göra? Brukar ni äta i mina visor när ni äter och kolla på mina visor? Eller brukar ni äta sen? Och vad ni äter sagt för mat idag? Alltså det är så gott detta. Det är så himla gott med kycklingfajitas. Det var en youtuber som lärde mig att jag kollade på sina följder. Vendela Nilsson heter hon. Så gå in och checka in henne. Hon är en sjukt bra youtuber. Säg nej. Ja. Det var gott. Varmt rekommendera om ni gillar detta. Alltså det blir precis, som tacos. Man byter bara ut kycklingar från tacosen och dressingen. Man kan också ha avokado till, men jag gillar inte avokado. Det gör jag faktiskt inte. Så att jag har smakat det, men det var inte min grej riktigt. Folk de spammar mig på Snapchat. Eller spammar som är över det. Man skickar rätt mycket på Snapchat. Så ja. De är glada att skicka väl. Ja. Har inte så mycket prat. Det har jag faktiskt inte. Perka. Det är gött. Gud, de kör.
ta det försiktigt i trafiken, människor. Och så brukar ligga många drajepar på kvällen. De är nog trimmade. En hel del av dem har man märkt. Då ska jag gå i 30, vad är det? 30 eller 40. Eller 50 och sånt. Men det finns de äterna som är trimmade. Styr. Ah, ja. Det är det egna problemet, det är mitt problem, jag lägger mig inte i. Och snart fyller jag år. Jesus, jag är så... Det ska faktiskt bli nice. Och roligt. Jag har längtat till dagen faktiskt. Och så och sen är det jul. Det är en klok. Det är snart man ska sätta upp ljusstakarna på månader. Vad är nu? Augusti, september, oktober. Ja, och typ 4 månader ska ljusstakarna vara uppe. Ja, det är sjukt. Det är ändå sjukt. Tiden går så fort. Faktiskt. Nej. Det är ändå kul också. Jag har redan börjat lyssna på jullåt också. Julmusik. Vill faktiskt gå. Tack. Här är jultid hos mig. Ja. Längtar ni till jul, får ni jättegärna skriva också. Det är nog mer jag som längtar till julafton faktiskt. Och öppna julklappar, presenter och här. Men först så ska vi gå igenom min födelsedag. Och sen är det faktiskt Halloween. Och sen så är det att jultiden var. Så att, ja. Men jag hoppas att ni gillar min underbara mukbang gjorde. Så glöm inte att like och kommentera och prenumerera så. Hej då!